Hallå där allihopa och välkomna till en ny liten fin video. Jag har spenderat den senaste veckan eller två med att försöka skapa ett eget filformat för pixelart. Så jag har försökt göra så att filstorleken är djup så liten som möjligt, så att den tar upp så lite plats som möjligt, så att den kan lagra pixelartbilder bilder mycket mer effektivt än en png-bild till exempel. Jag har plockat ihop lite PNG-bilder här på pixelart bilder och grejer eh, som jag kan testa och visa hur det här formatet beter sig. Eh, jag har även en fin EXE-fil här som kan konvertera mellan PNG och eh, pixelfiler. Eh, jag kan även nämna att det här pixelartformatet formatet har jag döpt till pixel. Det är jättekreativt. Eh, den här EXE-filen här, den går att ladda ner ifall ni är intresserade av att eh, konvertera PNG till Pixel och fram och tillbaka själva. Den här filen, om man startar igång den, då ploppar det upp ett sånt här, här fint konsolfönster som frågar efter en fil. Så här kan man skriva in filnamnet till filen man vill konvertera. Eller så kan man bara ta en fil och dra den in i konsolfönstret och släppa. och Då kommer den automatiskt att skriva eh, filnamnet här. Sen trycker man Enter och sen konverterar den filen. Som vi tittar här nu så har vi en pixelfil här som är samma bild som den här fast i pixelformat. Om vi tittar på den här så står det att den här är 272 byte stor och min pixelfil är 123 byte så den har blivit mindre vilket är poängen. Sen kan jag konvertera den tillbaka till till PNG också genom att dra in pixelfilen hit och konvertera. Och nu kan vi se att vi har fått tillbaka en PNG-fil igen. Och den ser precis likadan ut som den tidigare gjorde. Eh, här har jag en pytteliten liten eh, PNG-bild som jag tänker konvertera och se hur den blir. Eh, så, in med dig, konvertera dig. Nu ska vi se, hur stor är du? Den här är 150 byte normalt sett och i pixelformat så är den 52 byte. Så den är ganska mycket mindre den också. Nästa bild här, det är inte en pixelartbild, det är ganska långt ifrån pixelart faktiskt. Den här bilden skapade jag med en egen 3D-renderingsmotor som jag skrev över en helg en gång i tiden. Men det är inte så intressant. Det intressanta är att det inte är en pixelartbild för det här filformatet är inte designat för att hantera icke-pixelartbilder så bra, men den kan hantera dem ändå. Så om jag konverterar den här fina grejen, då får vi fram en pixelfil som vanligt. Den här är 539 KB stor och pixelfilen är 1,26 MB stor, så den är en hel del mycket större. Så den är inte jätteeffektiv på att hantera icke-pixelartbilder i det här formatet men den kan hantera det i alla fall så jag kan konvertera den här tillbaka också så att jag kan bevisa att den faktiskt ser ut som den ska se ut fortfarande. Ta-da! Den är likadan som här. Jag kan konvertera nästa bild. Det här är bara en bild på min tunnelbanekarta som jag har på 90gQ. 638 byte och här har vi 348 byte, så typ hälften eller någonting. Ungefär. Sen kan jag konvertera den här sista också när jag väl håller på. Du får bli konverterad. Nu ska vi se, hur stor är en sån som du? 739 Byte och här har vi en 390 Byte. Så alla, alla mina pixelartbilder blev mycket mindre i pixelformat, men inte den här bilden för den är inte pixelart. Ifall ni är intresserade av att skriva egna program som kan hantera att läsa och skriva till eh, pixelfiler så tänker jag gå igenom hur det här formatet faktiskt fungerar. Eh, men det finns även en, ett eh, bibliotek jag har skrivit i C++ som innehåller eh, funktioner för att göra sådana grejer. Eh, så här kan vi se ”Pixel write-to-file” och ”Pixel load-from-file”. Eh, de existerar så man kan läsa och skriva sådana filer utan att manuellt behöva göra ett program som gör det så länge man använder sig av de här ä, grejerna i mitt bibliotek. Jag kommer lägga en länk till, till det här biblioteket i beskrivningen ifall ni vill veta mer om hur ni får det att fungera. Jag har skrivit hur hela det här ä, formatet fungerar på en liten hemsida här som jag också kommer länka i beskrivningen. Så ifall ni vill veta lite mer detaljerat hur saker beter sig så står mest troligt allting här, förhoppningsvis. Jag tänker gå igenom lite snabbt hur det här ä, formatet fungerar nu. Så det första som händer i en sån här pixelfil är att vi har de här tre tecknarna, PXL, och det är själva filsignaturen i den här filen. Man brukar ha såna här filsignaturer i binära filer bara för att göra vissa grejer mer smidiga. Så den här har en sån också. Så alla pixelfiler börjar med PXL. Här kan vi se innehållet på en pixelfil jag har genererat. Så här ser vi en massa random tecken som är obegripliga. Men vi kan se att i början här så står det PXL i den här filen så den biten är på plats. Efter det här PXL så kommer det en byte som innehåller eh, information om själva formatet som ska användas för den här specifika filen. Eh, och här så kan vi se eh, vad den här byten innehåller för någonting. Så det här är en bitfield som varje, varje bit i den här biten eh, har, ett, har en viss betydelse. Eh, och det är ju själva själva den här byten här som det står SOH på. Jag tänker gå igenom vad alla de här olika grejerna här betyder senare eh, när vi kommer dit, men efter den här byten här så kommer det information om storlek och färg på själva bilden. Eh, så om jag går tillbaka i den här filen här. Eh, här kommer det en byte som beskriver eh, bredden på bilden, här har vi en byte som innehåller höjden på bilden och efter det så kommer det en byte som säger hur många färger det finns i bilden totalt och mängden färger räknar inte med helt transparenta pixlar för den färgen, antar den finns i bilden redan så de behöver man inte räkna med ifall den här formatbyten i början innehåller double size-flaggan alltså den tredje biten i byten är en etta då kommer bredden och höjden på bilden att ta upp två bytes var istället för bara en byte. för att storleken kommer inte rymmas i en byte ifall den är en stor bild. Och ifall den här double bytes flaggan alltså den andra biten i formatbyten är en etta då kommer färgbyten att vara två pixlar, eller två bytes stor. Så ifall double size då kommer den här och den här att vara två bytes stora vardera och ifall double bytes är satt då kommer den här att vara double bytes istället. Så efter den här byten som förklarar hur många färger det finns då kommer det en lista av färger här. Så det kommer lika många färger här som numret i den här biten. Och färgerna är skrivna i RGB-format. Så här har vi en färg, R, G och B, så röd, grön, blå, en byte per per färgkomponent. Så där har vi en färg och sen här har vi en till färg och sen tre till, är en till färg och så vidare. Så man går igenom alla färger. Ifall den här alfa flaggan är satt i formatbyten. då kommer färgerna att innehålla en alfa kanal också. Så då kommer färgerna att ta upp fyra bytes vardera, RGB och A. Så då måste den här grejen vara lite längre. Så det är själva headern för det här formatet som förklarar eh, lite generell information om filen. Efter det kommer själva datan i filen, det vill säga vilken färg alla pixlar har i bilden. Standardformatet för datan i en fil, den går bara igenom varje pixel var och för sig. Den säger typ den första pixeln har den här färgen, den andra pixeln har den här färgen, den tredje pixeln har den här färgen och så vidare. Så går den bara igenom alla pixlar i hela bilden. Datan använder sig av färg id för att förklara vilken färg pixlarna har istället för att bara säga färgen rakt av. Om vi går tillbaka till den här. Här listar vi upp alla färger som finns i bilden och medan vi gör det så assignar vi ett färg-id till färgerna också. Så den första färgen här, den kommer att ha färg-id 1, den andra färgen kommer att ha id 2 och den tredje kommer att ha id 3 och så vidare. Och helt transparenta pixlar kommer att ha id 0 så id 0 är reserverat för helt genomskinliga saker. För att lagra de här färg så kompakt som möjligt så stoppar ni in flera färg-ID i samma byte. ifall det är möjligt. Så ifall mängden färger är 0 till 1 då kommer den kunna stoppa in mängder av färg-ID i samma byte. så här har vi en hel byte. och sen kan vi se att varje bit innehåller ett eget färg-ID eftersom att färgidet antingen är 0 eller 1. Ifall det finns 2 till 3 färger i bilden, de här färgerna räknar inte med helt transparenta färger, de räknar bara med de som har blivit listade i den här färglistan i filen. Men ifall det finns 2 till 3 färger i bilden, då kommer man kunna dela upp en byte på det här viset så att man har fyra färg i den i en byte. Så det vill säga, man kan lagra 4 pixlar i en byte. Ifall vi har 4-15 färger, då kan vi dela upp biten i två bitar och annars så måste vi ha en hel byte för en hel pixel. Så ju färre färger det finns i en bild, desto mindre kommer filstorleken bli eftersom vi kan stoppa in flera färger i samma byte och spara på utrymme på det viset. Ifall den här repeat-flaggan här är satt, då kommer vi använda oss av repeat-formatet och det fungerar ungefär likadant som det tidigare formatet. Istället för att vi stoppar in flera färger i samma byte. så har vi ett färg och en repeat-count istället. Och färgidet tar upp olika stor plats beroende på hur mycket färger det finns i bilden. Och repeat-counten, det den förklarar är hur många gånger det här färgidet ska upprepas efter varandra. Så ifall vi har en bild som innehåller flera pixlar efter varandra som har samma färg då kommer vi kunna ha färg i det här och sen en repeat-count som säger hur många gånger samma pixelfärg ska användas flera gånger efter varandra. Och Det gör så att filstorleken blir mycket mindre än vad den hade kunnat bli med det här formatet. Nästa format använder vi ifall den här bakgrundsflaggan är satt det här formatet är väldigt effektivt i bilder som har väldigt mycket av en sorts färg i sig, det vill säga att bilden har en bakgrundsfärg och sen lite små detaljer på sig med andra färger. Så det första som händer i det här formatet är att vi skriver ett färg-id på bakgrundsfärgen som ska användas. Och Alla pixlar som vi inte signar en färg på, de kommer automatiskt att få bakgrundsfärgen. Så då behöver vi inte ge bilden information som är onödig. Så för att kunna ge information om pixlarna i bilden så måste vi berätta vilka koordinater pixelfärger ska vara ändrade på. Så först så kommer vi få ett, ett nummer här som berättar hur många pixlar efter varandra som vi vill ge en färg på. Sen här har vi X och Y-koordinaterna i bilden och sen så här kommer en lista av alla färgiden för de här pixlarna, för count-mängden av pixlar formatet eh, som används för de här ferieiderna här det, är, det beror på ifall vi har den här repeat-flaggan satt eller inte. Eh, för ifall vi har repeat-flaggan satt då kommer eh, de här ferieiderna att använda samma format som repeat-formatet eh, och då kommer accountvärdet eh, att innehålla hur många såna här repeat bytes som kommer att komma efter koordinaterna. Ifall repeat-flaggan inte är satt då kommer bara innehålla hur många pixlar som vi ska ha en färg på och då kommer den här ID-listan att ha samma format som det här default-formatet att vi stoppar in bara en massa ID i samma byte. och sen så upprepar vi här om och om igen så här kommer en till count, mer koordinater, fler färger för att ge färger på en annan del i bilden och sen så kommer de här upprepas om och om igen när det här count värdet är 0 det betyder att det inte finns någon mer information om att ge till bilden, så det är en indikation på att filen är slut och att det inte finns mer information. Så det är så man berättar att hur många sådana här account och koordinatgrejer man ska som bilden kommer att innehålla. Den bara upprepar de här ända tills den hittar en nolla och då avbryter den. Den här transpose-flaggan har jag inte gått igenom än. Det den gör är att den beskriver i vilken ordning pixlarna ska Eh, vara listade i själva filen. Om den är en nolla så kommer pixlarna vara i 'row major order' det vill säga den skriver om pixlarna till filen eh, en rad i taget så den skriver alla pixlar från den första raden sen så skriver den alla pixlar från den andra raden och sen den tredje raden och så vidare. Om den här är en etta så kommer den köra i 'column major order' eh, så då kör den varje kolumn efter varandra istället för rader det kanske låter som att det är ett onödigt grej att ha i det här formatet men... De här repeat-formatet till exempel, det är väldigt effektivt om det finns många färger som ligger bredvid varandra horisontellt. Men ifall transpose-formatet är igång, då kommer repeat-grejen att fungera vertikalt istället eftersom att man listar pixlarna vertikalt. Så ifall en bild har väldigt mycket vertikala linjer av samma färg, då kommer den här kunna vara bra för att minimera filstorleken. Den här bilden, tunnelbanekartan, den är den mest intressanta av de här bilderna tycker jag, för den använder sig av bakgrundsformatet och Transpose-formatet och repeat. Så alla de tre använder den sig av. För det är tydligen mer effektivt att lista den här i Column Major Order, då kan man kompakta den mer tydligen sen använder den såklart bakgrundsformatet eftersom att det är väldigt mycket bakgrundsfärg på den här bilden eh, och sen använder den repeat så att den kan lista alla de här färgerna i mitten mer effektivt men det här är i alla fall allting jag har att gå igenom om det här formatet just nu så förhoppningsvis är ni jätteintresserade av det här eh, och vill göra egna grejer som kan förstå sig på det här men i alla fall, det här är allt för mig så jag hoppas att ni gillar att titta på det här och så får vi ses någon annan gång, så hej då!